Nu tar vi och startar. Välkomna tillbaka. Så vi kan starta upp det. Jag lämnar över till Daniel. Ja, tack för det. Och jag tänkte då passa på att berätta lite mer konkret om vad det gör inom URDA. Då. Och som sagt, vi jobbar ju det huvudsakliga materialet som vi har. Det är de här intrasistdatabaserna från UV. Så att vi har ju begränsat oss nu för att gör lite mer hanterbart till just UVs intratestdatabaser, men det är en hel del data redan det, och här har vi en fantastisk situation i Sverige att det finns så otroligt mycket data att jobba med från arkeologiska undersökningar som är väldigt ofta väldigt rika databaser i det här då. Och att sitta och jobba med de här databaserna, lägga samman dem och liksom sikta mot att göra dem fair och tillgängliga är ju otroligt spännande. Man ser ju direkt möjligheterna att kunna använda det här till att göra en mängd olika arkeologiska frågeställningar och kunna jobba mycket mer effektivt när man faktiskt har den här undersökningsdatan att tillgå. Även om det då är ett begränsat material till UVs data så är det ju en hel del data och naturligtvis, som jag förstår, en hel del tekniska problem med det här. Och Maria nämnde att en del av det vi gör är att koppla det mot uppdragsregistret. Och mycket går att göra direkt, en koppling mot den data som DAP tog fram, men inte allt. Och det är en hel del som återstår där att se till att vi får den här kopplingen korrekt. Och problemet är att när det inte funkar så är det en hel del detektivarbete att leta rätt på rätt rapport och vara säker på att det här fungerar. Så att det är en hel del jobb, och där är vi inne på vår tredje praktikant nu som sitter och jobbar med det här också. Ytterligare en sak är ju att då justera journalsystemen som alltid är intressant när man håller på med GIS-data. Och det vi gör är att vi lägger över allting i SVEREF 99-TM så att allting ligger i samma system och fungerar ihop då. Och i huvudsak också då fungerar enkelt och gör det automatiskt, men det är alltid de här problemen med lokala koordinatsystem eller kommunala koordinatsystem då, som ger oss lite extra utmaning då. Men återigen, i stort sett klart, den här bilden visar hur det såg ut tidigare. Nu ska de flesta punkterna vara inflyttade på rätt plats, men en stor del av det här, det handlar ju om kvalitetssäkring och se till att det faktiskt stämmer, att vi har fått in de här på rätt plats och att vi har gjort den här kopplingen rätt då. Så det lägger vi en hel del fokus på, så att vi kvalitetshöjer ju både den här grunddatan då som vi har, som vi gett sig till att den blir användbar, men också det som ligger inne i fornsök och uppdragsregistret genom att jobba med den här då. Men den riktigt stora utmaningen och det som vi håller på med en hel del nu, det är att modellera om den här informationen så att vi kan jobba med den då utanför Intrasys. Och jag förmodar att ni alla flesta känner till Intrasys i alla fall liksom generella termer, men det är ju utvecklat under UV-tiden då av Riksantikvarieämbetet och ägs nu av Historiska museet och arkeologerna. Och det här gör ju att vi har ju väldigt bra kvalitet på den här datan. Det är ju en komplex relationsdatabas med fantastiska möjligheter att beskriva en undersökning då på djupet. Med de här kontexterna och relationerna mellan fynd, anläggningar, kontexter och så vidare. Ett utmaning med det här, det är ju att det är ett kommersiellt program som är licensierat, så för att kunna jobba med den här datan så måste man då både ha en Intrasys-licens och en ArcGIS-licens då. Så att det är relativt svårt att arbeta med den här datan utanför det om man inte har det, och det innebär ju på sikt en osäkerhetsfaktor då om huruvida den här informationen kommer kunna gå att använda i framtiden. Så att det viktigaste vi gör, det är att se till att den här kommer bli helt öppen. Men i grunden till det här, åtminstone från version 3 av Intrasys, så är ju den här informationen ligger på en PostgreSQL-server som man jobbar mot. Även om den är ganska inbäddad och dolt om man jobbar mot Intrasys. Då. Så där finns ju all informationen, men då är ju utmaningen att förstå deras datamodell och göra någonting användbart av den här. Och också då definiera liksom hur vill vi att informationen ska se ut när vi tar ut den på andra sidan.
För det är inte all den här informationen som finns där som är relevant och som är intressant att ha med framöver. Då. Mycket handlar liksom om det interna, liksom hur det registreras i Intrasys. Så där är en del information som vi faktiskt inte vill ha med, som till exempel vem som var inne och redigerade ett objekt när, till exempel. Eller snarare då, vem som var inloggad när ett objekt uppdaterades eller redigerades. Den informationen vill vi egentligen inte ha med. Det kan säkert vara intressant för någon forskare som vill gå och göra en djupdykning i hur arkeologer arbetar. Men ur vårt perspektiv så är det mera egentligen den här informationens arkeologiska värde som vi vill komma åt. Men en utmaning där är ju också att den här informationen är ju inte framtagen för att den sen ska faktiskt användas egentligen i efterhand, utan den här är ju en dokumentation som görs under undersökningen och man arbetar med för rapportarbetet. Men den är ju inte avsedd för att egentligen återanvändas eller göra den här typen av sammanställningar som vi vill göra. Så där modellerar vi om informationen då. Och som Maria nämnde tidigare så kommer ju dels göra liksom, det kommer finnas de här Intrasys backup-kopiorna kommer ju finnas, så att originaldatan kommer alltid finnas där, men den kanske inte visas publikt då, beroende på hur man lägger upp det där. Men även de här exporterna som vi gör, de vill ju att de ska vara så trogna originalet som möjligt då, som Åsa nämnde också då, att det här är ju originaldokumentation, så att det är ju viktigt att all den här informationen ser ut så som man gjorde under fältfasen. Och när man tittar på den här informationen så blir det väldigt intressant att se hur arkeologer har resonerat fram och tillbaka och gjort sina tolkningar. Det är inte alltid så lätt ute i fält att bestämma sig exakt vad någonting är. Så att det här är ju en grunddata som ska finnas kvar då. Men vi exporterar den då, och det vi tittar på nu är att ha den som CSV-format då, som är alltså en enkel tabell. Extremt arkivbeständigt och säkert då, så att det här är det som kommer alltid kunna liksom gå att öppna. Men för geodatan särskilt då, så tittar vi på det geopackage-formatet som också är ett öppet format och ska vara väldigt arkivsäkert och stabilt. Men det är ju relativt nytt då, och lite obeprövat, men det blir ju mer och mer en sorts standard för geografisk data. Så att, och det innebär också en hel del spännande möjligheter att jobba med geopackage. Så att, den räknar vi också med att ha som en arkivbeständig men också en lättanvändig version av den här datan. Men båda de här då kommer vara så trogna som originalet som möjligt. Vi ändrar koordinatsystem och gör lite små justeringar som vi ska titta på. Och jag såg att det var en fråga i chatten här också om de här med uppdragsområdena, och det gör vi ju en del av också då, för att de här är ju, som Åsa kan berätta om från DAP-projektet då, inlagda där ganska grovt ibland och med varierande kvalitet, och särskilt de här importerade uppdragen som finns i det här materialet då. Så att där gör vi en kvalitetssäkring av de här också och en del kompletteringar av uppdragsområden. Och sen som jag nämnde då, det här som en GIS-nörd-arkeolog så kliar ju fingrarna när man ser den här typen av material att jobba med. Och för att jobba med det här effektivt så vill man egentligen inte ha de här små datapaketen då som ligger på e-arkivet. Det är fantastiskt att de är tillgängliga på det sättet, men framförallt så vill man kunna göra den här typen av aggregerade analyser över hela datamängderna. Och det ryms inte inom URR där, men som tur är så blir det en fortsättning av det här relativt direkt då, med den nya nationella infrastrukturen Swedegark som Kalle ska berätta om i eftermiddag. Så att det är ju där vi kommer satsa krutet på att se till att den här datan kommer gå att jobba med överallt, över hela den här datamängden. Och då finns det också större friheter i och med att den är säkrad på arkivet. Där finns originalet. Och då har vi, när vi gör omarbetningar av den här, så kan vi skapa olika versioner av den här. Och till exempel då lägga in omtolkningar. Originalet ska alltid finnas och det ska finnas, man ska se vad som är den ursprungliga. Men man kan ju göra till exempel då, gå in och harmonisera terminologi och sådana saker som inte har varit helt strukturerat sedan tidigare.
Men framförallt så får man möjlighet att jobba då med datadrivna analyser av det här och kunna göra aggregeringar och se på generella mönster över hela det här materialet. Då. Och som sagt, inte bara UVs data utan även mera. Och det här är något som vi har börjat nosa på lite grann innan början, men vi ser framförallt möjligheterna framöver. Och jag nämnde då att de här datamängderna ska vara så trogna och lika originalet som möjligt. Koordinatsystemen då naturligtvis behöver justeras med mer eller mindre handpåläggning. Också en hel del, eller inte en hel del, utan mindre mängder av den här typen av konstigheter som ni ser, de här linjerna som skjuter iväg då åt olika väderstreck. Så där har ni något med väldigt finkänsligt då plockat bort ett par olika koordinater eller vertiser som har hamnat fel i en polygon då för att åtgärda de där problemen. Så det är väldigt lätt liten handpåläggning där, men att få dem där att funka lite bättre i alla fall. Och som sagt också det här med att komplettera uppdragsområden, och där har vi en väldigt duktig praktikant nu som sitter och jämför med rapporterna och lägger in dem och sen då digitaliserar uppdragsområden i det här också, så att vi kan få det, eftersom det inte användes konsekvent tidigare och inte har funnits i den här intressesdatan, så är det någonting som vi behöver göra. Och där ser vi också att det finns ju en del kvalitetsproblem i det här uppdragsregistret då, med uppdrag som ligger på helt fel plats då, och sådana saker som vi också då justerar. Så det blir en kvalitetshöjning generellt genom det här arbetet också. Men den stora utmaningen då, och det som är en del work in progress just nu, det är ju liksom att göra den här spännande saken, att få ut data från Intrasys-databaserna så att den går att använda utanför Intrasys. Och jag nämnde det här GeoPackage-formatet som ni kanske känner till. Det är ju ett relativt ny standard då, från Open Geospatial Consortium, som blir mer och mer användbart. Lantmäteriet kommer ju börja leverera sina data som GeoPackage framöver. Riksomkvetet gör ju redan det parallellt med Shapefile. Då. Men det finns stora fördelar med att jobba med GeoPackage jämfört med Shapefile, men det kan ni kika på om ni är nyfikna. Men inte minst då när vi tittar på den här typen av komplexa relationsdatabaser som Intrasys-projekten är. Så här finns det då i de här så finns det i varje projekt då, så bakar vi ihop det till ett GeoPackage som då kan innehålla flera olika lager och både innehålla då geometrierna men också innehålla attributen som finns till de här som beskrivningar och extra information. Så att där gör vi en export som ska innehålla all den information som finns i varje sån här fil. Ett tag så tittade vi på att göra två olika versioner där vi skulle ha en tillplattad version som skulle vara väldigt, väldigt enkel att använda och där alla de här attributen i princip finns som en array. Och en annan version där vi ska jobba mer med relationerna. Men den senaste versionen som nu är ett par veckor gammal som vi jobbar med, så siktar vi på att bara göra en version av den här GeoPackage-exporten. Men som har då inbyggt funktioner för att stödja både de här två arbetssätten. Som att relativt enkelt att bara lägga in ett GeoPackage. Lägga in de här polygonerna i sitt GIS-program. Och vi jobbar framförallt i QGIS nu när vi håller på att utveckla det här. Och då snabbt se vad som finns och kunna börja sortera upp informationen och också då kunna börja göra sökningar på attributen i de här databasen. Så att alla de här små beskrivningarna av den informationen som finns där. Men i den här också så har vi då en object relations tabell som gör att vi kan också då återskapa de här relationerna. Och då har vi alla attributen som ett separat attributtabell då, där man kan koppla ihop de här. Och vårt mål det är att se till att det här ska vara möjligt och att det ska gå. Hur man sedan i praktiken gör det är ju kanske nästa problem då, att se till att det här ser ut som man vill ha det på när man ska använda det och analysera det.
Och ytterligare en fördel med det här GeoPackage-formatet, särskilt om man jobbar i QGIS, det är att man kan ansluta till ett GeoPackage-format ungefär som man ansluter till en databasserver, en PostgreSQL-server, och börja göra den här typen av joins och relates i den här. Genom att då skriva den här typen av SQL-kod som beskriver hur de här relationerna fungerar och hur man sedan då ska koppla ihop dem. Och det är fantastiskt att det går att göra direkt i GIS-programmet då, direkt. Problemet är ju att det är ganska krävande och det här är ju någonting som går lite grann utöver arkeologen i gemen, och även för mig själv ska jag säga att det här är sånt som är relativt utmanande att jobba med. Man kan ju skriva den här typen av SQL-kod, men det vi hoppas göra också det är att förenkla den här processen då. Och återigen, det går lite grann utöver URDAR kärnverksamheten, men vi har en ansökan inne nu om att skapa ett plugin då som skulle underlätta den här väldigt mycket och göra så att man enklare då kan få en översikt av informationen som finns i en databas, men också då börja göra sökningar efter relationerna per, till exempel att hitta vilka anläggningar och fynd som hör till en viss hus eller en grupp då, och så vidare. Och det här handlar mycket om att lägga in den här typen av SQL-kommandon direkt i funktioner så att det snarare blir någon sorts klicka grafiskt interface då, som jag hoppas då. Men det här är, ja, på något sätt så hoppas jag att vi kan göra det här. Det viktiga nu det är att se till att det kommer att gå, att all informationen finns där på plats. Och sen kikar vi också lite grann på möjligheten att göra ett skript för att kunna göra den här exporten som till ett GeoPackage och CSV-format löpande framöver, så att man inte behöver göra den här mera manuella modelleringen och databasarbetet som vi gör nu, utan att det här ska kunna mer eller mindre kunna göras automatiskt då. Men det är någonting som vi får se. Och här får vi jobba tillsammans då nära med Intrasys-gänget då för att se hur vi gör det här på bästa sätt. Jag kan nämna att om ni tycker att det här låter intressant så finns all våran kod på GitHub, så ni är välkomna att gaffla in på det och kika på det och bidra. Och när vi gör ett sånt här plugin också för att jobba med det, så blir det en sorts första version, och sen så kommer ju koden då finnas tillgänglig för den som vill jobba vidare på det här och göra sina egna saker då. Men som vi tittar på nu så är det väldigt mycket QGIS som vi jobbar efter som känns som ett bra, återigen, ett open source alternativ, och i och med att ArcGIS desktop kommer ersättas av ArcGIS Pro så känns det som att det är rätt att satsa på QGIS i det här läget. Och mycket av det här jobbet som vi har gjort med den här typen av databearbetningar, det är ju stort tack till Gisli Paulsson då, som vi har in som en konsult och som har gjort en hel del av utforskandet och modellerandet av den här datan, så att det har gett oss en stor fördel att kunna jobba tillsammans med honom. Så Intrasys-datan är liksom den här stora datamängden och det som vi lägger en hel del kraft på att få att fungera. Men som ni har hört från Maria och Johan så är en viktig del också det här med att digitalisera äldre undersökningar. Och det är fantastiskt att titta på den här digitala datan och se möjligheterna där. Men om vi tänker på all den här analoga informationen som finns så blir det också otroligt spännande att få in det här. Och särskilt då att få det här att fungera tillsammans, så som Maria liksom påpekade om att ha en bra metadatasättning och sen se till att det här blir tillgängligt och sökbart så att vi via Marcus K. Samsök då kan söka kors och tvärs över de här. Och det här är ju otroligt spännande och det här är ju någonting som är en intressant utmaning ur GIS-perspektiv också, för att de här äldre undersökningarna har ju ofta bra koordinatsystem inlagt, men ibland är det också lite utmanande att identifiera både vilket koordinatsystem som används och exakt hur det är uppbyggt med. Vi har den här typen av stympade koordinater där man har varit ekonomiskt i hur många siffror man skriver ut och sådana saker då, som gör att det här blir intressanta utmaningar att jobba med. Men framförallt så är det otroligt givande, tycker jag. Det här är ett av mina favoritsaker att sitta och göra. Att
geografera in de här planerna och få det här att då funka på rätt plats. Och särskilt då när man tänker sig allt det här arbetet som är nedlagt på att göra de här undersökningarna, dokumentera, skriva rapporter. Och de här rapporterna finns ju nu på ATA, men de är inte alltid så enkla att komma åt dem. Och här får man liksom vara lite försiktig med hur mycket man lovar och vilken ambitionsnivå man lägger sig på. Men att ha dem digitalt tillgängliga är ett väldigt bra första steg. Och sen tror jag att man kan hitta ambitiösa studenter och praktikanter och digitaliseringsprojekt då för att också då lägga in dem på det här sättet. Då. Så att vi vet vart de finns och vi kan börja digitalisera åtminstone schakt och undersökningsområden så att man också ska kunna söka de här geografiskt och använda dem tillsammans med all den här annan data som vi producerar idag. Och åtminstone att ha schakt och kanske några liksom huvudsakliga fornlämningar gör ju att det här blir väldigt mycket mer användbart direkt då, snarare än att behöva söka i papperskopiorna. Som sagt, ambitionsnivån kan vi fundera lite grann på. Man kanske ska kunna ha någon sorts crowdsourcing där vi kan lägga upp de här på nätet och då låta folk sitta hemma och digitalisera alla små stolphål och nedgrävningar som kan finnas där och koppla dem till rätt anläggningsnummer och så vidare. Det skulle kunna vara ett väldigt trevligt sätt att engagera Sveriges befolkningar i att kvalitetshöja arkeologisk dokumentation framöver. Och lite grann som ett par exempel då på hur jag tänker mig att man ska kunna använda den här datan och se till att vi gör den så användbar som möjligt för forskningen. Vi kan kika på ett exempel kring det här med hus då, för att även om vi nu gör den här datan fair och den blir tillgänglig och den blir användbar, eller åtminstone tillgänglig, det här med användbarheten är ju alltid svårt då. Och som jag nämnde då, den här datan är inte avsedd för att återanvändas och att jobbas med på det här sättet i efterhand. Så för att göra den så användbar som möjligt, så relevant som möjligt för mera bredare arkeologiska frågeställningar som kanske handlar om bebyggelseutveckling över stora regioner och långa tidsramar, så tror jag att man behöver också ytterligare lager som gör den ingången lite enklare. Och någonting som jag skissat på redan nu och som också tänkt att ingå i Swedigark är att göra en sammanställning av vilka undersökta hus som finns här. Och i princip då en fortsättning på det här projektet från 90-talet då med hus och gård, men där vi gör en sorts digital version av det här med en databas. För om man är intresserad av hus med olika dateringar så har man tur så ser man ju det i den här intressesdatabasen som vi då exporterar. Men det är inte alltid säkert att det är så sökbart och att man direkt kan identifiera det här. Så att ha ett tydligt lager med en databas med just de här husgeometrierna och en strukturerad information om det här skulle ju underlätta det väldigt mycket och det kunna leda till väldigt spännande möjligheter för forskning. Och det här är någonting som jag faktiskt har satt mina studenter på att börja testa lite grann de två senaste GIS-kurserna där vi haft här som en väldigt givande GIS-övning då för studenterna att dels då titta på äldre dokumentation, äldre rapporter, försöka tolka dem och sen få in dem på rätt plats och börja digitalisera de här husen. Och på de här två GIS-kurserna så har vi fått ihop en 677 hus då, som är första givande början att se lite grann på det här då. Men någonting i stil med det här tror jag är absolut möjligt att göra. Inom Swedigark så kommer vi göra någon version av det här som då också då förhoppningsvis då ska kunna underhållas på sikt. Och genom att kunna då söka efter det här tillsammans med fynd via K-samsök, analysresultat, C14-datering och så vidare. Och då göra jämförelser med till exempel klimatmodeller och liknande saker så ser vi direkt här möjligheten att göra mycket spännande forskning som inte har varit praktiskt möjlig tidigare.
En kul poäng med det här är också att det är precis innan arkeologistudenterna går ut på fältkursen och själv ska börja gräva, så att de får ju en utmaning att se, försöka tolka arkeologisk dokumentation sedan tidigare. Och det här illustrerar lite grann det, en poäng med att dokumentationen är jättebra, men man måste jobba parallellt med rapporterna för att faktiskt förstå vad det är som har gjorts och hur det är tolkat och hur vi kan förstå det här materialet framöver. Men att ha tillgång till den digitala dokumentationen öppnar ju också då för möjligheter att göra omtolkningar, göra nya analyser eller titta på det här materialet med nya ögon utifrån ett förnyat kunskapsläge då. Eftersom vi hela tiden får bättre möjligheter att, eller vi får mera kunskap helt enkelt genom att vi gräver mer och kan se kanske nya samband som vi inte har sett tidigare. Och en sån spännande utmaning skulle kunna vara att titta på det här myllret av stolphål som ofta är på en arkeologisk grävning. Jag tittar lite särskilt på den här Örjagrävningen då. Och här finns det en stor mängd hus, men det finns ju också en stor mängd stolphål kvar där. Och i ett sånt här sammanhang med en boplats som används under väldigt lång tid och där det finns hus som har byggts överlappande och de har byggts om och så vidare, så kan man ju tänka sig att det finns möjlighet att göra konstellationer av de här stolphålen till hus som man inte har tänkt på, man kan inte ha observerat, eller kanske ens till och med i huskonstruktioner som man inte hade identifierat när man gjorde den här grävningen då. Och ju längre tillbaka vi går i tiden, desto mer relevant blir det att fundera på den typen av frågor. Och någonting som är extra intressant där, det är ju att börja fundera då på möjligheten att använda machine learning och den här typen av artificiell intelligens för att kunna ta det här ett steg vidare då, och träna någon algoritm på att känna igen olika hustyper. Och här finns det naturligtvis enorma möjligheter att jobba vidare, både manuellt men också med att jobba med den här typen av mer datadrivna analyser. Och där har vi en ansökan om ett litet pilot inne till Center för digital humaniora här i Uppsala då, som vi hoppas kunna dra igång med för att börja testa lite igen och se det här. Men machine learning och artificiell intelligens kan ju vara trevligt, men framförallt så skulle jag säga att den stora vinsten är att kunna gå in och jobba med den här datan i efterhand och utforska den och komplettera angränsande undersökningar med varandra och så att man behöver inte tänka att det är så här man kommer jobba arkeologiskt med tolkningar framöver, men det är naturligtvis en sån här buzzword som vi måste haka på lite grann. Och som sagt, det är riktigt spännande och det som jag tycker är fantastiskt, det är att kunna titta på den här datan och se vad man har gjort. Och vi håller på att utveckla det här exportformatet som jag nämnde med GeoPackage och ta fram versioner som ska vara enkla att arbeta med, men som ska behålla hela den här kapaciteten med alla relationer och så vidare som vi behöver där. Och som jag nämnde, det är work in progress fortfarande. Vi håller på att ta fram en ny version av den här GeoPackage-formatet nu. Och förhoppningsvis inom någon vecka eller två så har vi en förbättrad version där vi har slipat bort en del av de buggarna som fortfarande finns i skriptet nu då, som Gisli håller på att jobba med. Men och lite grann inför nästa seminarium som vi har i november så tänkte vi att om det är de som är intresserade av att titta på det här så hör av er till mig så ska jag dela med mig av några exempel på den här typen av GeoPackage-exporter. För här vill vi ju ha input från er också som är vana att jobba med den här typen av material och kanske särskilt om det är någon som har varit och grävt för UV under tiden som de här projekten har tagits fram och kan titta på det med den expertisen då, med någon som har förstahandserfarenhet av att jobba med den här med datan. Så vi söker försökspersoner som är intresserade av att testa att jobba med de här exportformaten. Nu, de är ju inte färdiga, vi är ju halvvägs genom Örjagrävningsprojektet än så länge så att vi kommer ju fortsätta att fila på det här nu så att det blir så bra som möjligt. Men vi har ju redan nu en version då som kan vara väl värt att titta på. Så som sagt, hör av er till mig om ni vill testa våra GeoPackage-format.